Här har de lagat ett timmerhus med plank. Det var ju en variant. Här är världens råttbord, eller mushus. Jag har inte kollat bromsarna än. It's on its way. Jättemycket plats. Då kanske vi kan ställa upp poolen. Morris och husvagnen är separerade för ett litet tag. Nu har husvagnen fått en ny plats. Nu ska vi ha någonstans att bo medan vi renoverar och fixar lite. Mamma vill gå på brunnsjakt, så att vi ska väl gå ut i skogen och leta efter den där brunnen som kanske har funnits. Borde kunna ligga rakt in här i skogen. Va? Filma här. Det ser ut liksom som att brunnen skulle vara på en linje från ladan ner någonstans. Där är ju en brunn. What? What? Den är ju här! Ja. What? Det är vatten i. Den ser inte så fräsch ut dock. Filmar du? Ja. Ja, och det är vatten i den. Och det är vatten i den. Kul att jag hittade den i alla fall. Det var inte så långt bort. Satte du i den här? Nej, den låg, var där. Mm. Vad har du hittat? Galet. Nu när vi hittat brunnen så tänkte vi att man kan gräva ur den lite bara. Och använda som bruksvatten. Kanske inte dricksvatten, men annat så länge. Alltså det är ju en del att fixa, och för att veta hur ruttna väggarna är så behöver man ju bryta upp innerväggarna. Kolla här, alltså det bara går ner, upp, ner. Det är helt skevt. Och golvet är helt förstört, så att det är som helt... Jag vet inte hur gör man det här? Hur bryter man upp en vägg? Frågan är hur mycket fukt och sånt det här. De har lagat det med cement. Är det en bra idé, verkligen? Jag har köpt en gasmask. De här filtrerna ska vara för gas bara. Så att jag köpte partikelfilter också. För jag blev typ sjuk när jag öppnade det här golvet. Efter att jag gjorde golvet i hålet, så blev jag jättetrött, fick ont i halsen och fick bara gå och lägga mig. Och somnade klockan 8 på kvällen och vaknade klockan 3 på morgonen och liksom hade sovit klart typ. Så att jag blev helt fucked up. Från och med nu så ska jag ha mask när jag jobbar med sånt här gammalt, mögligt, dammigt, ruttet. Jag tror att man kan andas ganska bra faktiskt, eller det känns ganska okej. Okay. Har de tätat med något Kellogg's paket eller något? Shit, crazy. Ja, smart är man ju då in. Men jag tänker att det här blir väl en följetong och se hur det här går.
typ rutten där inne. Vad gör man åt sånt då? Det är fortfarande som att man inte riktigt vet om det kommer vara värt att renovera det eller om det bara är att elda upp den här torkan över eldningsförbudet. Eller så har man det som förråd. Jag har 3 förråd. Det är vad jag har. En lada, en bod, ett till förråd. Och det kan funka byråkratiskt. Så bor jag i husvagnen där borta. Jag satt i princip löst. Det är alltså helt röten bror på brunnen. Det är nog den här understa som verkligen behöver bytas. Den är liksom lite rutten. Sen är det typ nästa en bit bort. Ibland känns det som att huset bara är ett jäkla rivningsobjekt. Men oftast när man känner så är det nog bara att man är hungrig. Det är nog inte liksom en 1700-tals fackman som har gjort det här precis. Så antagligen inte hur svårt som helst att fixa det själv. Det är säkert möss. Och jag vill så himla gärna att vi ska hitta något. Ja. Har du hittat för någonting? Jag har hittat benrester. Och ingen är gladare än jag. Som skulle komma. Hon skulle handla och sen skulle hon... Jag vet ännu inte riktigt vad vitsen med ett husvagnstält är, men... Ja, jag borde väl flytta in här nu. Eller vad tycker du? Jo då. Så jag kan jobba dygnet runt på huset. Mm. Jag har fortfarande ingen gas här, bara i den här spisen. Du får flytta på ditt... Oj. Jag vet inte om jag har visat. Jag har nog inte visat så mycket av husvagnen på vloggen. Så det här är min husvagn. Jenny ingår i vanliga fall inte, men där är hon. Men så här ser det ut. Här brukar jag ha så att man kan jobba och så kan man sätta kameran här uppe om man vill filma någonting uppifrån. För det är kul ibland. Sån här klistermärkesvägg bakom Jenny och handfat. Och spisplatta här. Kylskåp som faktiskt funkar. Och här bak så brukar jag bädda till en säng. Fast just nu ser det som soffor. Och så har jag min 42-tums TV. Oj. Där ligger det ju lite skit. Är det de? Det är de jag laddar nu. Aha. Mm. Jag tror att du hade glömt några. Nej då. Den kanske kommer vara i huset sen. Jag vet inte. Här kan man ju sitta och kolla ut över ägorna nu. Sitta och kolla på huset. Sen glömde jag också. Här på
entré och köket finns det garderob. Det är inte så kul. Och här finns det en toalett, fast det är ingen toalett i det nu. De hade tydligen en högtalare på toaletterna. Det kanske är så man ska lyssna på radio så det inte hörs när det låter. Det var väl i stora drag min husvagn. Ni har kanske sett den inuti förut. Nu har jag alltså testat det här tältet för första gången. Det blev lite skevt, men det är första gången vi gör det här, så att det är väl inte hela världen, tänker jag. Husvagnen är helt rasad. Oj, aj! Shit. Det är så här. Jag tror vi får ta det inifrån. Oj.